حسب إحصاءات حكومية، يوجد حوالي 2000 قادم جديد إلى السويد ممن يحملون شهادات تعليم وعملوا في بلدانهم مدرسين. مشروع المسار السريع سيعمل على تأهيل هؤلاء المدرسين ضمن نظام التعليم السويدي وضمان تعليمهم اللغة السويدية وإتقانها بشكل جيد ودراسة بعض البرامج التدريبية الخاصة بمهنة التدريس من أجل رفع مستواهم العلمي والمهني وجعلهم يتمتعون بكفاءات تناسب مستوى نظام التعليم السويدي. جامعة ستوكهولم احتفلت الأربعاء الماضي بتخريج دفعة جديدة تتألف من 3 مجموعات. أجواء من الفرح والسعادة سادت بين الجميع في حفلة التخرج. المسؤولة النقابية تؤكد على دور النقابات الخاصة بالمعلمين والأكاديميين على ضبط قواعد مهنة التدريس في السويد وحماية حقوق المدرسين. I Sverige är facket väldigt viktigt. 8 av 10 som befinner sig på svenska arbetsmarknaden är medlem i ett fackförbund. Facket är viktigt för att tala om vad som behövs för att man ska kunna jobba i Sverige. Och det är ju fackförbunden tillsammans med arbetsgivarna som har kommit på och genomfört det här med snabbspår för att vi ska hitta utbildningar för personer som kommer från andra länder som motsvarar den svenska utbildningen. Och sen är tanken att vi ska kunna säga till arbetsgivarna att när man har gått igenom snabbspåret så är man lika bra som en svenskutbildad i att kunna jobba i det yrke man är utbildad. Så snabbspåret är att förklara det för arbetsmarknaden att detta är precis lika bra som en svensk utbildning. Kraven för att komma in på snabbspåren är en lärarexamen och sitt kursutdrag. De här tillsammans behöver översättas till svenska eller engelska. Alternativt, om man har jobbat som lärare, alltså undervisat i klass 4-5 år och har en högskoleexamen, kanske i kemi, biologi, fysik, då kan man ansöka till snabbspåren. Man kontaktar sin lokala arbetsförmedling för att höra mer. ويبدو أن برنامج المسار السريع أحد هذه الطرق التي قد بدأت تعطي ثمارها.